Hejsan och välkomna då till det första av kvalen till Sveriges starkaste man 2019, och det är en jätteöppen säsong, Andreas. Ja, det är ju fantastiskt. Man har verkligen längtat efter att få se de tunga elefanterna dansa, och i år känns det som den här dansen har en mer oviss utgång än någonsin. Ja, Årsjö tycks inte göra någon säsong i år. Forsmark hade väl varit så här, ja, kommer han att tävla i slutet i finalen, han behöver inte kvala. Nej, på gång nu ändå känns det som. Men här idag är det ju många starka gubbar som vill liksom vara där och kämpa om det. Och det är över 20 man med totalt sett. Och det ska vara en katt också det vi ska plocka bort efter tre grenar. Grabbarna i Östersund, fantastiskt duktiga på att arrangera. Och det syns också på den här tävlingen och på grenvalet, ska vi säga. Nu kör vi. Mike Sjöngensson, där säsongen börjar. Du var den stora överraskningen i fjol. Ja, det är framförallt för mig själv var en överraskning. Ja. Det var många, alltså, du har kallats buktryckt och du är glad. Det är många som har tänkt att men du är med på skoj. Ja, precis. Den här clownen i gänget. Ja, det var ju den känslan man fick. Men du motbevisade dig i finalen på något sätt. Ja, jag lyckades träffa formen fantastiskt bra och hade en jättebra träningsperiod innan. Så jag kom in med ny glädje och ny inspiration inför årets tävlingar. Så det känns jättebra. Och i år måste jag säga, nu verkar det helt omskakat, en massa folk som inte tävlar. Många av de som är framför dig tävlar inte i år. Hur känns det inför året då? Alltså jag försöker inte tänka så mycket på att vilka som är med eller inte, utan presterar jag ut efter vad jag förväntar mig själv prestera, så kommer jag vara nöjd. Och det är klart jag kommer inte vara nöjd även om jag presterar bra, men jag kommer sist såklart. Men nej, men jag har som sagt goda förhoppningar, formen känns bra och allting. Och så nej, det känns jättebra. Några stora förbättringar som du tycker i ditt eget game sen i fjol? Något som det här har jag nu blivit bättre på? Råstyrkan framförallt. Jag har alltid haft ganska lätt för de här, men som däckväl där med rörliga, farmers till viss del och sånt. Men just det här att vara stark har blivit starkare helt enkelt. Som en marklyft, pressar, knäböj och det här. Ja. 21 man nu, sen ska det kapas i mitten och sen har vi någonstans en pall i slutändan. Står du på den i slutet på dagen? Jag hoppas det. Lycka till! Tack! Kim Johansson, första stora tävlingen. Ja, det skulle man kunna påstå. Ja. Det har varit folkklass och lite mindre innan. Så. Det är jättemånga som pratar om dig innan. Man brukar inte kunna namnet på nya killar. Ditt namn kan man. Varför är det tror du? Ja, vad kan det bero på? Nej, men alltså, jag är väl flitig på att lägga upp de största lyften på Instagram och så vidare. Det kanske har... Ja, det är väl speciellt. Jag kör grepp-SM och tar hem det. Så det är första plats där. Så. Kan bero på det. Kan bero på det också. Ja, ja. Så att, du väger lite norr om 160 kilo. Du är en av de större här. Är du lika stark som du är stor i relation till de andra? Jag skulle väl inte våga påstå grabbarna som väger 160. Vi har ju bra motstånd här idag. Liksom. Och jag skulle väl säga att bland de som väger 160 så ligger jag väl inte i toppskiktet så, just idag. Men jag skulle väl påstå att jag har styrka. Så det ska räcka en bra bit i alla fall. Ja, titta på grenarna här idag. Vad ser du mest fram emot? Vad jag säger, det här är safe, här plockar jag. Alltså, om vi räknar med att jag kommer med efter katten då, så gillar jag ju kicktoss. Jag har inte kört det mycket, men det går bra för mig. Men vi ska också säga att du tränar på Sweden Barbell Club till vardags. Ja. Kicktosshöjden där är inte riktigt samma sak. Nej, precis. Jag har ju fått träna på det här på lite olika platser. Då, som man åker runt och tränar hos folk och sådär. Så. Någon gren som du tycker att det här ska jag bara försöka överleva? Det är väl bilmarken som är... Jag har ju dragit, jag drog väl 350 i vanlig mark i vintras. Och sen har jag gått upp lite vikt och fått lite ändrade vinklar och sådär. Och sen har jag inte lyckats öva så mycket på bilmark. Så att, sen är just det här med att spänna dräkten när man måste stå ganska smalt och sådär. Så, men det är väl den i så fall. Annars, står du på pallen i slutet på dagen? Det får vi se. Jag hoppas på det. Men det är bra motstånd här idag som sagt. Så att, jag hoppas väl på lite poäng i alla fall med mig härifrån. Lycka till! Ja, tack så mycket. Johan Espen Krona, det är du som är superstar i startfältet. Jaså, så gör du det? Ja, okej, okay, ja, visst. Nej, men skämt åsido, du är av de som startar här, är du den som placerade högst i fjol? Ja. På pallen? Ja, precis. Dessutom rätt internationellt meriterad nu? Ja, det blir mer och mer, så det är skoj. Varför är det? Jag är tydligen stark och hel. Framförallt hel. Nej, du har ju hållit på väldigt, väldigt länge och man kan inte säga att du har varit hel hela tiden. Nej, verkligen inte. Så, men det är lite som en strongman. Halva nöjt i skadorna. Ja. tycker du att du är favorit inför den här tävlingen? Folk har sagt det, men jag ser mig inte själv som favorit. Jag har absolut inte toppat någon form. Kommer hit för
plocka lite poäng för att försöka säkra min plats längre fram. Så. Och de andra 21 tävlande här, är det någon som du har ett särskilt öga på att den där är nog bra att vara framför? Fredrik Johansson, Kim och Netsmin, det är väl de jag tror kommer att tampas mest med. Okej, Ben Ruckstall är här som gästtävlande, ska vi säga. Så han ingår inte i serien egentligen. Ja, har du tävlat mot honom förut? Ja, jag har tävlat mot honom på Arnold Classic i USA när han var där och tävlat på amatör-VM. Så. Är han värre än allt vad vi har just nu? Han har varit skadad väldigt länge med stora knäproblem och sånt där. Så jag vet inte riktigt hur hans form är just nu. Men när han var som bäst innan han skadade sig så var han bättre än mig i alla fall. Han var riktigt duktig i alla fall. Ska du vinna Farmers Walken? Ja, det hoppas jag på. Är det något mer som du ska vinna? Resten. Resten? Förutom marken, den ger jag till Netsmin. Johan Espen Krona, lycka till. Ja, tack så mycket. Netsmin Ambeskovic, you're deadlift king in Sweden now. Thank you. But this is a full contest. Yes, sure. Yeah. I think I'm ready. It's first competition of the year and always a little bit extra pressure. After last year's final, when there was so much focus on the deadlift, do you feel that now we have finished discussing deadlift, now it's the total performance? You know, for me it's again about deadlift because I'm invited for this big competition. Yes, you're going to Wembley. Yeah, I'm going to Wembley, so I might be a little bit too heavy for this competition in body weight. I'm 161 now, you know, but I have to think also about that competition, and today I will give my best. I cannot change nothing now. So what you're going to be strategic here just to try to take the points that come easy to you? I think so, you know. I mean, of course, I'm the guy who always want to give everything, you know, to the crowd and to myself and to coach and everything. I would like to win, of course, or at least podium. But if I don't, you know, I will not be extra disappointed because I know I'm going to be in the final. Do you think you are the favorite here or do you think somebody else is the favorite here today? To be honest, I think it's between Espen Kriuna, Fredrik Johansson and me. And Fredrik Svensson, like we are the guys from the finals. Also, all other guys, I think they want to, you know, show they are for this elite level. It's going to be tough, but I think it's maybe between us four. Yeah. But you are going to win the deadlift. This for sure. Thank you. You're welcome. Ben Ruckstall, welcome to Sweden. Thank you very much. You've been here before? I have in 2014 in Norrköping. Oh, yeah, for the Giants Live. Yeah. Yeah, so... And you've had a rough ride since then. A little bit of a journey, that's for sure. I had a really bad knee injury where they were, like the surgeon, they were going to amputate my leg, my right leg, from an injury that I had while lifting an Atlas stone. So that was in October 2015, and I've been slowly making my return since then. And fully good to go, or? Not quite fully 100% yet, but it's coming along. Probably about 80% right now. My goal, like, is just to make some smart decisions and have some fun here, competing with all these big guys from Sweden, and just come out and have some fun, really. Do you know anything about your opponents here? No. I don't at all. I know there's a couple big names, some finalists from Sweden's Strongest Man last year. So it looks like a pretty solid lineup of athletes. And from the events here, what would you say is a favorite? My favorite is the keg toss and overhead press. So, and the keg toss, we love that. It's spectacular. We do it all the time here. Sometimes it gets in people's heads with the technique. You're fully comfortable with that? Yeah, the very first time I ever did it was when I was in Sweden last time, and I was second or third place behind Brian Shaw and Johannes Arho. Oh, that's good then. Yeah, so it was a pretty good performance. Well, and is there any event that you're like, I'm just going to have to survive that? Right now, I think it's the sandbag carry and the farmer's walk. The moving events are still, I'm still working on getting my technique back for those, for the walking. But it's every training session, it's improving. Oh, we're very glad to have you here. Yeah. And luckily, you're out of contest. You're competing, but we won't be counting points. This is an official qualifier to Sweden's Strongest Man. And I'm sure many of your opponents are quite grateful that you won't be actually messing up the results for them. Yeah, yeah. Just here for some fun. Okay, thank you. Thank you very much. Fredrik, en av dem som var i final i fjol, ny säsong.
Ny säsong, ja. Nya tag. Ja. Och det är ju inte bara rätt att säga att du var i final i fjol. Du är ju i det närmaste ett etablissemang i den svenska styrkevärlden. Ja. Väldigt, väldigt mycket nya motståndare. Har du koll på dem? Nej, inte på alla. Eller? Det har jag inte. Men de verkar vara många som är duktiga. Ja, om du skulle sätta en favorit i den här tävlingen. 21 man är det. Ja, det är svårt att säga. Vi är ju några stycken, 5-6 stycken som är ganska jämn. Så. Marcus Yngvesson har ju sett vass ut, ser ut som. Nedsmin alltid bra. Fredrik Johansson, Nedsmin Corona. Om du skulle säga en gren idag som att den här ska jag vinna. Ja, bilmarken ska sälja mig dyrt i alla fall. Den ska gå. Du är ju känd som världens bästa, eller i alla fall en av världens bästa bänkpressare. Det har inte varit så lätt att konvertera det och pressa uppåt istället. Nej, det är liksom en helt annan grej att pressa uppåt. Så det har väl, hyfsat. Jag har gjort 165 i stock nu och sådär. Sen har jag på träning har jag satt pressmedlet sådär, men det är ju... Ja. Sen är det liksom en strong, men utrustningen är olika från olika gånger, så att det är ju, man vet ju aldrig hur det blir liksom. Är det någon gren som du tänker, där får jag bara försöka överleva? Ja, keg-toss är ju min största hatgren, så att där är det liksom. Och sen blir det säcken, är ju i astesäck, och det är liksom, ja. Okej, när vi är klara här idag, står du på pallen då? Det får vi hoppas. Tack så mycket, Fredrik Svensson. Ja, nu ska gå igång då. Det är ju en hel tävling, men ja, det är så halva starten. Man får göra hälften. Tre grenar om man tillåtit innan katten. Och det är ju lite, tycker jag, lite typiskt här för arrangörerna här. Man är lite mån om atleterna, man ska inte stänga ut dem efter att bara få prova. Själv är ju, kan jag tycka att det blir långdraget ibland. Ja, men jag tänker väl här när de liksom har fixat en stor arena, de har grejat allting bra, då vill de bjuda publiken på mycket action. Här får han gå ensam i första vändan. Ja, och det är för att det är ett udda antal tävlande kön. Man är det som är de första tre grenarna. Och då måste någon börja själv. Och det är naturligtvis, det påverkar egentligen inte resultatet. Det påverkar lite mentalt också här. Så Segerblad Faltin ute själv också. Två gånger 10 meter här med 155 kilo var hand. Det är mastigt. Ja, det är riktigt mastigt faktiskt. De slipper ju vändningen här som tur är. För annars hade det blivit tufft med 155. Men tycker han gör det bra här. Farmers Walk under, om man nu ska se över hela kurvan och sen för historisk tid, så började ju egentligen Farmers Walk alltid som distans. Ja, just det. Alltså, hur långt tar du dig med vändningar? Alltså när du sätter ner så är det slut. Det är ganska sällan man ser numera. Ja, och jag skulle väl säga att väldigt mycket folk skulle ha bekymmer och komma speciellt långt med en vändning. Du har långa väskor och greppet i vändningen är jättekrångligt. Så att, ja. Ja, bara stå på bara 116 kilo upp här. Ja, gå mot Henrik. Det här ska bli spännande att se. Kilorna, hur stor fördel ger de i Farmers? Nej, alltså det är ju... Det ska ryggas upp och vinklarna betyder ju en hel del också. Och sen är det ju så här att, nu menar jag inte just kommentarer någon som går här, men överlag så finns ju en missuppfattning att man är blir stark och vara tjock. Alltså, och du och jag är ju beviset på att så funkar det inte. Nej, så är det ju. Så att ja, om du har aktiva muskler så är det naturligtvis bättre. Det är bättre att väga 150 pannemuskler än 115 pannemuskler. Ja, förutsatt att det är muskler då. Just det. Det är ganska få som väger 150 kilo muskler ska man säga. Så att det brukar vara lite isolering. Ja. Här jobbar de på då, grabbarna. Vi ska ju säga att varje gång man tappar den här och blir tvungen att göra ett upplyft, då är det ju ändå ungefär som ett kronlyft på 310 kilo, även fast man står i lite bättre vinkel då. Du kommer åt bättre med benen när du står emellan och sådär, så att det är mer bentryck upp än bara ren rygg. Men det är som sagt, det är det som är djävulska med riktig farmer, så att greppet släpper oftast, det som släpper först när du är uppe och går. Men sen så ska du ha upp det igen. Just det. En gång till nästa veva. Nej, det är ju ingen övning där man liksom vill sätta ner för att vila, för att det kostar alltså. Det är... Ja, nej, men det är för dyrt att komma upp igen här. Han tar sig ändå Norberg 21 meter och det är fullt acceptabelt ska vi väl säga här. Kim Johansson där, lite rookie där, kommer från någon slags mäns fysik bakgrund nästan, men nu är han lite större. Det var en stund sedan han höll på med det. 100, över 160 kilo, Västerviksbörding från början nu i Stockholm och tränar inne på Barber Club.
Och upp mot Hellström. Och Hellström väger 148 pannor men ser liten ut. Ja, man tror inte det. Men det är ofta som de är lite som Johannes Årsjö-syndromet. Han väger alltid mer än man tror. De är ju liksom solida på något sätt. Så att det är mycket viktigt. Muskler väger helt enkelt. Ja. Och Kim Johansson, ja, han är rookie. Han tar ju den här säsongen på väldigt stort allvar. Väldigt metodiskt in här. Han gör sin satsning här uppe mot toppen här. Och får vi se om det räcker upp mot toppen också. Det vet vi ju inte. Det här bör ju passa honom. Han är ju, ska vi säga, greppstarkast i Sverige. Och minst nu vann han grepp-SM. Så att han borde ha goda förutsättningar här. Alltså det här Insta-klippet där han frivänder 78 kilos dumbbellen där, den helgjuta ner på Babel, det är helt osannolikt. Ja, men det är lite, jag har sagt det förut, men det är nästan så att det är för tungt, så man kan inte ens relatera till hur sjukt det är. Alltså det är verkligen brutalt. Ja, det är så sjukt tungt så att det är, ja. Hellström står där och där ser vi det där med ryggen som inte riktigt vill där. Det var inte greppet som släpper i upplyftet, utan det är ryggen när de här 310 pannorna ska upp igen. Här är ju en intressant start. Rookie och veteran, kan man kalla honom det, Stonegård? Ja, och det är ju så många som säger, ja, första säsongen, ja, men det är ju väldigt relativt begrepp det där. Cederqvist ska ut emot honom också. Men vi ska se om Stonegård, att, alltså han har ju varit i toppen i 105an länge, han är sjukligt lämplig för den här tävlingsformen. Och när han har tagit en säsong borta ifrån tävling för att komma in i tungvikten, sen vägde han ju inte 105 kilo naturligt, han fick ju aldrig piska sig ner dit. Just det. Så att 130 kilo Stonegård som kommer in med en säsong bara i förberedande för det här, det är ju toppnamn på en gång, kan man säga, utan att ha sett honom. Verkligen, och han har ju också en bakgrund, han är liksom lite, vad ska man säga, en större crossfitter. Alltså han är bra på det mesta. Och det gör ju honom brutal här. När han får till styrkan så är han ett hot mot vem som helst. Ja, vi säger det här Gustav, när du hör det här i efterhand, det är inget illa ment när vi säger att det ser ut som en crossfitter då, liksom. Det... En större crossfitter. Ja, så. Och det är ju ett av dem. Alltså jag hoppas att han ska få till en internationell karriär, om inte annat så bara för namnet Stone. Ja, det är magiskt. Han gör det bra direkt här också. Och grejen är att han är ju ung Stonegård. Så att han har ju liksom ett gäng år på sig att bara växa in i klassen också. Och sen har vi det där med genetiken också. Hans mor då, som ju onekligt, hur man än vänder och vrider på det, så är hon en medelålders kvinna. Och liksom typ nyss började styrketräna. Och är sjukt stark. Nej, det bara flyger upp vikten. Jag kan liksom inte ens hålla reda på vad hon har tagit. Men det känns som allt hon ställer sig vid, det kommer upp. Ja. Ja, så att det är väl fortfarande så att Stonegård får se sig som tvåa i familjen rent styrkemässigt. Ja, det här är strongman också. Vi går tills det inte går längre. Det är stor respekt här för Cederqvist i det att han liksom, ja, det är inte oj, det tar emot, utan han håller i tills kroppen viker ner sig. Ja, men det är väl bra. Titta lite grann på händerna. Det där med valkar i händerna, det sticker ju när det glider. Så länge du håller i är ingen fara. Nej, just det. Det är ju samma sak i markluft till exempel. Man ser, börjar det väl glida och man har några valkar, då är det lite riskabelt. Det är därför folk blir nästan lite sådär manikyrfascister inom styrketräning ibland. De filar och de hyvlar och allt vad de gör. För att hålla just valkarna i skick. Fredde Svensson mot Stisse där. Det här är ju ett klassikermöte, får man säga. Ja, det här är ju. Faktum är att Fredrik Svensson var ju faktiskt med i Strongman innan Stisse, men var borta sen i många år. Fredrik Svensson var ju med i Sveriges traktormanfinalen på Gröna Lund i slutet på 90-talet. Det är så länge sedan, så då fanns väl knappt ut. Nej, det är Och titta här, Stisse, alltså, han blir ju äldre och snyggare. Ja. Fan, där missbedömer Svensson lite långt där. Noterar du det? Han tänkte att han bara behövde ta sig över linjen precis. Och då blev han tvungen att göra ytterligare ett upplyft. Ja, och det är det. Nu är han ju en formidabel markare, Svensson. Men visst, det går åt energi. Där släpper Stisses vänsternäver. Det syns alltid väldigt självmarkerande vilken hand det är som släpper i Farmers. För det liksom flärpar iväg. Så är det. De här gubbarna är ju inte så gamla som man kanske kan tro med tanke på hur länge de har tävlat. Jag tror Stisse är 44 och Svensson är bara ett år äldre än jag, så att de är liksom unga veteraner. Nedjmin då, han är ju ännu yngre och ska vi kalla honom för Sveriges kanske starkaste marklyftare? Ja, det är väl odiskutabelt så, om vi då håller oss till det vi kallar för strongman-mark. Just det. Man får lyssna lite grann hur man vill. All respekt för styrkelyftarna som tävlar i en väldigt reglerad variant av det hela då, där man ska lyfta striktare.
Nels, men är säkert inte oäven på det heller. Nej, definitivt inte. Möter då en personlig favorit, Matte Klevehag. Så att det här är ju två grabbar som tränar i Stockholm, båda två. Nedsmin ute i Haninge och Matte då är på Extreme Power i Skarpnäck. Och sen Klevehag är tungt upplyft där, och det är där. Och där sticker ju ena näven också igen. Och det är precis så där det ser ut när greppet släpper i Farmers. Alltså en hand håller kvar och så går man som en gummisnodd åt det hållet. Det är festligt. Det är ganska stor numera Stockholms representation i då Strongman. Men det är enormt få av de som faktiskt kommer från Stockholm från början. Utan vi i Stockholm då jobbar med att helt enkelt ta in starka män. Jo, men det är därför de har kommunutjämningssystemet, där man skickar pengar till mindre kommuner emellanåt. Och de skickar styrka tillbaka. Ja, visst, det låter rimligt. Klevehag tar sig 5 meter och så Ambeskovic går hela vägen. Och Ambeskovic, lite svårt läge det här mentalt. Han har precis fått inbjudan till Wembley, så där med stora marknadstävlingen. Och så ska han försöka fokusera in på att göra en kvaltävling till Sveriges starkaste man med alla grenar. Ja, här är ju en spännande start. Mackan Yngvesson då, han buktryck. Ja. Han har fått bättre buktryck, ska man säga. Han har ju varit liksom entusiastisk, ung, talangfull, men kanske då lite valpig tidigare säsonger i den här. Men nu har han ju verkligen... Han visade i förra årets final att han är att räkna med, och det känns som att han är en av liksom de absolut starkaste namnen den här säsongen. Ja, och sen uppemot Harvingen då, som är välkänd profil i Strongman Sverige, ligger snäppet in under den absoluta eliten och siktar väl på att försöka klara katten, antar jag, här först och främst. Just det. Ja, han får ju en tuff matchning här då, men det kanske är bra att han liksom kan sporras då av buktryck. Och Yngvesson ska ju vara ett toppnamn hela tiden här. Det är som du säger, när valpigheten håller på att gå över lite grann, och det är liksom en vuxen kar på ett annat sätt nu. Fortfarande dock samma ungdomliga entusiasm, och det är ju härligt. Den hoppas vi att han aldrig släpper. Är det hårt jobbat? Det är bra pannben av Aron här. Han biter ihop i upplyftet, sätter ner när ryggen börjar. Hans grepp har inte släppt här, som ni ser, utan det är ryggen som vill pausa. Och det går åt mycket, mycket syre. Sen nyper in greppet bra igen där. Ner och hämtar och... Och du ser att det är inte fingrarna som släpper, utan det är ryggen som är trött. 18.58 tar han sig. Det är intressant med den här grejen, för är man liksom tillräckligt stark, då kommer man inte vara så sliten efter den, för då går man ju hela vägen. Men blir man bara lite för svag, oavsett vad det är som brister, då blir det en jävla massa upplyft, då blir det lång arbetstid, då är det ju otroligt slitsamt. Ja, men det är alltid bättre att göra klart allting snabbt. Ja, exakt. Det syns ju i rätt många sporter, så fort, så lite energi som möjligt, om det nu är just att vinna momentet här som det handlar om att träna, då är det en annan sak. Det blir bra att hålla på. Ja, då kan man, precis, då kan man förbruka energi. Ja. Danne Lindqvist här kom ju in då när Johannes var på BB i förra finalen, så stod han först på tur, och det var liksom ett unisont jakande från övriga fältet när de hörde att det var Danne som skulle ta platsen. Han är väldigt populär och han är väldigt habil. Ja, alltså hela 3-4 timmars varsel fick han ju där också, så att... det är sjuka, på den tiden han ändå blir riktigt nervös, stackaren. Men här tror jag att han känner sig lite tryggare. Ja, men jag tror att det kan ha gjort mycket att få vara finalist från fjolåret när han kommer in här i den här tävlingen. Titta på Melvin här, titta på Melvin, vilken fart. Melvin, han springer på som... Det är rena så Espenkrona steg på Melvin. Ja, och titta på... fin närbild vi fick på hans nyperna, och Danne Lindqvist har tungt i upplyftet andra svängen där också. Men där på Melbin börjar sätta ner, och då kanske det sakta ner lite grann där också. Ja, det här blir ju spännande alltså. Ja då, där blir det lite tyngre för ryggen där, och så börjar det bli stoppigt. Jag brukar ju hålla på att prata om bålträning och sånt där tillsammans med strongman, och liksom att det är något helt annat med strongman för bålträningen och lite jucka på en pilatesboll. Och det är sånt där, man ser hur stadigt det är i bål och höft när man gör en sån här övning, när benen kan jobba på. Just det. Det är svårt att sätta fingret exakt på, men det syns väldigt tydligt om någon är stabil nog att gå. Men det är ju det här som är så intressant, för i strongman blir det på något sätt att man, det blir nästan alltid så att man aldrig blir starkare än sin svagaste länk. Och är det någonting som fallerar, alltså är det, oavsett om det är bål eller ben eller grepp eller något, då rasar liksom allting ihop som ett korthus. Så det är svårt att kompensera till exempel för en dålig bål med bara ett par starka ben. Det är liksom
allt måste vara på plats om det ska funka. Nej, så man kommer snabbare fram till väggen liksom. Det är liksom. Ingen av dem kommer i mål helt och hållet. Och då har vi vår kanadensiska gästartist inne, Ben Röckstahl. Stor close det här alltså. Det är 170 pannor. Som tur är då för Carl Larsson och övriga, så är ju Ben utom tävlan vad gäller just poängen i kvalserien. Utan han är ju här som... vi kallar honom a hired gun nästan, som ska liksom in. Ja, just det, det är bra. Det låter trevligare. Ja. Ska bli spännande. Han har ju haft, han sa ju det här innan, att det har ju inte varit helt spikrakt på senare år, men han är ju väl tillbaka nu och det ska bli spännande att se vad han kan göra här. Men inte helt spikrakt, det är det här som vi såg i intervjun innan, när han trycker av sig knät när han ramlar under en atlassten. Det har ju sina... Nej, det man kan ju lätt förstå att man blir lite motfälld av det. Ja, men det här skrämmer väl inte Carl Larsson, tänker jag. Nej, han är före här också än så länge. Ska vi också vara tydliggöra med att man går i heaten här och resultaten matchas inte särskilt mot varandra, utan det är mot hela fältet, det är bara att man går ut 2-2. Ja, och det finns ju alltid en liten prestigekamp liksom, internt i heatet naturligtvis. Det här hade ju varit en fin skalp för Kalle att ta då, men vi får se om man... Ja, alltså det går inte så fort för Röckstahl här heller, om vi ska vara krassande. Och där Larsson förbi, Larsson är förbi och är mål på 29-20. Det där var jävla solid, under 30 sekunder är bra. Ja, mediterande. Och Röckstahl står där ute på banan och glor. Och väskorna blir inte lättare för det, tror jag. Nej, han hittar ett jättetungt sätt att lyfta dem också. Det är i princip ett rakmark upp. Och sen är han ju ganska lång, så att... Ja. Kommer i mål där på 48 och det gör ingen människa glad egentligen. När man väger 170 kilo. Så, här då, Espenkrona, kan vi kalla honom vår internationella storstjärna numera? Ja, i, det här, i den här världen är. Sen är det ju så här att Johan Espenkrona inbjuder till väldigt mycket tävling. Och så Fredrik Johansson som vi missade att prata med innan. De flesta andra tippar honom som toppnamn här. Så... det ska bli intressant att se hur han har kommit vidare i huvudet inför den här säsongen. Espenkrona är ju numera väldigt trygg i sin identitet. Han är etablerad internationellt, han är inte ett absolut toppnamn i världen på, och tror inte att han är det heller. Jag tror inte säkert att han har någon ambition att vara det heller. Men tillräckligt bra för att vara en av liksom, världens starkaste män i ett relativt begrepp. Just det. Och tävlar överallt. Och Fredrik Johansson däremot som, oj titta, lite för fort, lite övertänt. Han har väl ambition. Jag tror att Fredrik har väldigt stora ambitioner. Han hade ju en skada som höll honom tillbaka, men målsättningen är väl tydlig. Han ska ta sig till VSM. Ja, alltså hans Instakonto heter VSM 2020, så jag antar att det betyder någonting. Espenkrona blåser in på 19.07, glatt och ledigt, och ser ut som att det hade funnits mer om det hade varit tvunget. Men Fredrik är knappa sekunden efter. Det kan skripa ner med tack på att han också tappade väskorna vid ett tillfälle. Ja, det är väldigt, väldigt bra. Och då så ser vi att det är Espenkrona som är vassast där. Fredrik Johansson, därefter Stornegård, Ingvesson, Kim Johansson. Ja, och Nedsmin. Det är ungefär som vi kunde ha väl tänkt oss i den ordningen om vi ska välja. Många av toppnamnen är med i toppen helt enkelt. Och så har vi det här pressmedlet då. 125 kilo vanlig stång, 85 kilo hantel, 140 kilo Apollon-axel. Och den är lite tjockare än den vanliga Apollon-axeln, och sen stocken på 150. Jimmy Larsson gör ett nytt försök på tungviktscircuiten nu i år, kliver ut här igen. Har den härliga halslösa fysiken, alltså där det bara är på något sätt ett par stora axlar och traps. Men det hjälper honom inte riktigt här ändå. Nej, grejen med den här, hon är alltså rätt modesta vikten att pressa för pojkarna här, så är det att den ska ju ändå upp till axlarna på något sätt först. Och explosivitet är inte Jimmys grej. Och... retar honom säkert att han inte får tillfälle att pressa det där, för det gör han ju utan. Det var ingen riktigt sån här stilren frivändning, ska vi säga. Inte hela grejen då. Jag tror att får han till tekniken lite så kommer några där upp. Ja, alltså pressen är ingen fråga där. Henrik då? Ja, det var ju bättre. Och då är det lite den här Apollo-vändningen som folk har överfört på den här vanliga stången där. Vad tror du att tyngdlyftarna skulle säga om de såg den här tekniken? Ja, jag vill säga så att tyngdlyftarna kommer att liksom skratta sig harmynta på första, men sen så håller de käften när de kommer till andra objekten. Ja, det skulle vara Stefan Ågren då, som ju faktiskt har vunnit, tror jag, Sveriges starkaste man i någon lättare klass, vill jag minnas, om jag inte... Ja, men... och de är, det är ju inte det att jag inte menar att de är starka. Nej. Det jag menar är att har man slipat tyngdlyftningsteknik med en stång, ja, och sen kommer till de här objekten och ska över, så... det blir tilt i huvudet. Ja, man får ändra lite.
fan, den här, den kommer ju upp och sådär, men man måste ju kontrollera den också. Ja, den där dök upp i Apollon, alltså, både Apollon för övrigt, men även Cirkushanten som den heter, Dumbbell Circus. Dumbbell dök upp på Arnold Classic igen, och, men nu har ju det blivit teknik av det. Danne Lindqvist då? Ja, det här ska ju vara liksom Dannes hemmaplan. Alltså, han är en väldigt stark pressare, så jag tror att han har höga ambitioner i den här grenen. Ja, och han är ju bred som ett troll över axlarna här liksom, och kan ju vara så att han är lite kortare också, så att han ser bred ut. Men ja, han har ju lite, han är ju en väldigt atletisk fysik, lite så här, lite ex på, alltså den här V-tapen som byggarna brukar prata om. Det är ju inte någon fläskpadda direkt, Danne. Nej, nej, han är väldigt bra sammanhållare. Och det är ju just det där som vi säger, att själva fettman blir man ju inte stark av då, om det inte är aktiva muskler. Och det, Daniel har tagit bort den biten helt enkelt. Du, här har det gått som en dans här. Ja, det ser men inte ens tungt ut. Det är väl ändå så att stocken spelar lite i en egen liga i den här uppsättningen. Alltså 150 kilo stock, när det ligger sist i ett medley. Alltså det är ju väldigt mycket. Det är lite höjdhopp över det här mentalt, så här, det fram, det ska hända nu, pang nu. Och då när man har haft tre lyft innan, så är det en liten annan grej att kliva fram till något som är i närheten. Ja, men titta inte för Danne dock, där är det precis bara att pressa upp. Och det är knappt någon kick, han bara råpressar upp skiten. Väldigt, väldigt snyggt och imponerande, och ja, han har nog tänkt vara med en stund. Ja, Simon Axell då. Vi ska hålla oss från Göteborgsskämtet här vad gäller pressen. Men inte Simon Axell. Nej. Axell. Men nej, det ska bli spännande. Det är ju intressant där med ett medley, precis som du säger, för att det är en annan femma. Jag vet att den framstående styrkelyftaren Janne Salmela, han brukar ju vila 10 minuter mellan sina set. Mm. Här får man inte vila riktigt 10 minuter mellan pressarna. Nej, 120, han väger 113 kilo, så redan där är det liksom 12 kilo över kroppsvikt som han lite bekymmerslöst pressar. I någonting där man kommer fram till en hantel som väger nästan lika mycket som han själv. Liksom. Ja. Och den här har ju ett flertal av våra atleter i modern historia som har lyckats vri axeln ur led med en cirkushantel. Och det där kommer då när man till pannbensfaktor, när man känner att man börjar tappa kontrollen där uppe. Och så släpper man inte ändå. Ja. Vilket ju annars hade varit att sluga att göra i det läget. Här rök nästan kepsen också. Ja, då är det illa. Och det är det, alltså, det är ju inte många av dem, ska vi säga, som råpressar någon hantel på 85 kilo. Nej. Utan det är ju en stöt och sen ska du in under. Det finns extrema tekniker där du i princip fäller det helt åt sidan och sen retar upp dig. Ja, ja. Men ja, det är ju svårt det på sitt sätt. Nej, bra försök åtminstone. Ja. Ben då? Det här är ju spännande. Vad säger du om Ben som pressare? Alltså, han är ju så stor och stark överlag. Sen vet jag inte om han är något tekniskt fenomen i överhuvudet. Men det behöver han inte vara i det här fallet. Är han ett tekniskt fenomen i någon övning? Det är inte därför man håller på med strongman överlag. Nej, frågar man Johan Espenkrona så är det ju för att bli skadad. Ja, det är därför. Och ja, det där ser ut som om jag hade gjort det med liksom stången. Och där är nästan på en råpress. Liksom. Ja. Det är inte den där kicken upp med 85 kilo. Men som sagt, då väger han ju då 170 pannor. Vändningen lika bekvämt där. 140 kilo ser inte ens ut att ta emot. Och så 150 pannor stocken. Och här är bara Danne Lindqvist som har varit än så länge. Nej, ja, lite bobblar, ingen riktigt. Och kliver in under det där. Ja, då. Det är intressant där. Han väljer alltså att pressa den nya. Han sätter inte ner emellan. Då slipper han ju, det finns ju för- och nackdelar. Han slipper ju hela vändningen, men kan ju också, axlarna får ju inte återhämta sig heller. Nej, men å andra sidan så var det där mer en balans än en styrkebrist. Ja. Sådär, när var så. Fredrik Svensson då? 400 plus i bänkpress. Och sen ska det där riktas upp. Och vi pratade lite grann med honom innan om det där. Och det inte konverteras ju inte automatiskt. Här kommer ju bli intressant att se. Vi vet ju, han har ju berättat att det här är ju stockvikter han har pressat. Men då är det ju inte, gissar jag, kanske i slutet av ett medley. Nej, så är det ju. Och sen är det kroppsvikten, ska vi komma ihåg, där 150 kilo stock också. Så att just i strongman, märkligt nog för att vara, kan man tycka, för att vara en pressare, så är inte pressgrenarna något signum för Svensson. Och då är det här, egen kroppsvikt. Han har gjort det här
och gör det liksom, om man går rakt på en stock så är det, men som sagt, det är den här höjdhoppsmentaliteten som jag pratar om, det ska explodera just där och då. Och så är den där vändningen som är tung upp igen, och då får det vara, och han stannar på Apollo. Stisse då, han har ju pressat en del i sina dagar. Ja, ingen riktigt toppressare om man tittar i dagens konkurrens heller. Men du ser det där styrkan där, bara pang, bryr sig inte om att kicka 125 nödvändigt alls, hanten. Och sen är det någonting med Stisse som är väldigt stabilt och old school. Det är liksom inte bängla in under grejen på samma sätt, utan han står där som en trästam. Och då är, blir det verkligen axlarna som det handlar om i hans fall. Han har också den här pressblicken som man antar i. Ja, det är lite fokus det in där. Och sen är det som sagt, om du kan göra det fyra gånger under ett medley. Och den här sista lilla vändningen är också jävla jobbig alltså. Ja, men den där Apollon-axeln. Och den där Apollon-axeln är något lite grövre än en vanlig. Nu finns det ju inga standardiseringsmått. Ja, utlåst där, får han ner signalen ifrån domaren och stod med den en stund där innan han rätade. Firar han lite för mycket här? Alltså är han därmed, liksom, kan han ladda om till stocken? Eller? Nej, alltså, jag tror inte att han är egentligen av för avsikt att tro att han gör stocken, utan nu är det bara att han hade tid kvar och lika gärna kan prova. Ja. Annars hade han inte firat sådär, det hade inte sett ut så. Det var safe i poängen som han tänkte sig på Apollon, och så stocken hade blivit en bonus där. Han tar ändå, han vänder ändå upp stocken där. Är det lite otaktiskt då, menar du? Nej, alltså det kunde jag gått. Alltså en bra dag. Den väger 10 kilo mer, och det är inte så att han aldrig har gjort det. Nej. Jag bara går på hur han uppför sig efter att ha gjort Apollonen, så var det nog det som var liksom safe-nivån. Carl Larsson då, han delar ju namn med en av Sveriges största artister. Jag vet inte om han kanske kan vara något av en strongman-artist här framöver. Han såg åtminstone väldigt bra ut på första, men här krävs kanske ytterligare lite artisteri då för att få upp alltså, den här. Och det är det här som är tjusningen med strongman. Alltså även om du då kan vara väldigt bra i en gren, så är det inte att vara bra på en grej som är grejen. Fick han den där? Ja, han fick den, men det var snällt ska jag säga. För att den där var på väg och vingla ner bakåt. Det var inte en kontrollerad nedsättning. Han måste ha domarens swish-nummer nästan. Här, nu ska vi se. Nej, vi vill dementera det här och det bestämdaste. Vi står inte för sådana anklagelser alls. Ja, men det är nära på att han trycker ut, och det är trickarna lite grann som inte gör det sista där. I en gång till då. Kom igen då, där kan du. Och sen är det just att försöka få till vändningen igen. Det är dyrt energimässigt med de här vändningarna, kan jag säga. Ja. Nedschmin då, han är ju liksom känd mest för sina marklyft, men han är ju brutalstark rakt över. Vad tror du i pressen? Han är jättestark i det här också. Och sen är det lite grann samma fenomen som Stissa. Han ser stabil ut i grunden, va? Sen är det väl om han får bekymmer att vända upp grejerna. Jag tror inte han har bekymmer att pressa något av det här, men det ska ju upp till bröstet. Ja, så är det ju. Han brukar ju säga det, att ett av hans största problem är faktiskt då dålig aptit. Det kanske man inte tänker när man ser honom. Nej, just det där tycks han ha löst i alla fall hjälpligt, ska vi säga. Alltså han är sjukt sympatisk människa. Det här du ser där, det är i princip en snatch upp med det där. Det är inget stannar knappt vid axeln. 85 kilo, 125. Ja. Får den för långt ifrån kroppen, och där bara att han inte trycker åt rätt håll riktigt. Där kommer den. Hanten får man ju inte stressa igenom, för det är ju lätt, alltså även om man har styrkan så är det ju lätt att liksom missa i balansen. Ja, det är ju lite, där är det möjligt att det finns en berörings. Det är just det. Och står man i profil där blir man livrädd alltså, när man ser det där, för det är som en ostbåge bakåt. Fan, det känns som man kan få blåmärken av dagen efter att den här smällde rätt hårt. Ja, och jag menar, det är ju en sak med Apollon, för kommer de kull där så har du åtminstone lite frigång. Jag kanske inte Nedschmin, men stocken är värre när det kommer ner så där, för kommer den ner så är du in under den liksom. Det... Men det var lätt, han vänder stocken. Ja, inget problem där. Nej, ingen fart där. Ingen fart i explosiviteten, och där hade behövt smälla till lite grann om den skulle ha kommit upp. Och där, det är lite Apollon-grejen som har kostat på vägen fram där. I knät, upp till bröstet. Nej, och så försöker han inte för snabbt. Han skulle ha behövt satsa
det där finns ju där, det är bara att den kommer inte just där. Ja. Kim då, du har ju sett honom träna press på, nere på Barbell Club. Hur ser det ut? Nej, men han är ju ingen pressvirtuos per se sådär. Men nu är det ju 165 kilo kloss liksom. Och det där sitter också jättebra. Det finns inom räckhåll det här, men jag tror inte han har gjort så mycket mer än 150 stock. Och sen ska man göra det sist i ett medley. Ja, det är ju tufft alltså. Oj, men det där gör han ju bra. Ja då, det där sitter bra. Det är 140 och han är inne. Och sen så in på stocken och ner i knät där. Han är inte så djupt ner med den. Nej, han står... Då blir det en liten längre vändning upp det där. Det där är... Alltså även om jag är den första att säga att det inte är så mycket teknik i strongman och ska inte vara heller, så lite djupare sittning med det där, så har han det närmare bröstet och bara kan hålla i den. Ja. När han reser sig och slipper liksom curla upp den i vändningen. Det... Och det är liksom inte ens en fördelaktig curlposition, utan tvärtom. Så att... Nej, det hamnar, alltså, den är svår att göra så när det blir vikt på. Här är ju intressant då med Stornogård, för i press brukar man ju ändå säga att det är bra att ha lite kilon bakom. Och det, han har ju inte... Oj, han är så snabb här att han knappt... Ja, men det där är ju ingen vikt. Och det här är ju egentligen Stornogård som säger, det kommer inte vara råpressar på honom, utan det är den här. Den ska upp till axlarna och sen ska det panga på. Jävlar, vilken fart han gör. Du ser, det där. Men nu, de här tre första, det var ju liksom 3 sekunder totalt då. Så att han har ju lite tid på sig med stocken. Jättebra poäng, sammanräkning på det där. 3 objekt snabbt, och eftersom det är många som inte har gjort stocken, så är det värt mycket att göra de 3 första snabbt. Verkligen, och jag kan inte tänka mig att någon har gjort det snabbare och än sådär. Jag fattar mig inte på varför de envisas med att vända på det där viset. För att Stornegård har ju, när han försöker någonting, så är det för att han har valt att försöka göra det så. Och det vore lättare att komma upp med den till bröstet om man går ner djupare och inte försöker curla den där biten. Yngvesson då, bang, expirerar den första som förväntat. Kontroll på den här också faktiskt, snyggt och bra. Apollo omvänt grepp då, upp till buken. Den kom verkligen snett den. Ja då, den så riktar vi upp det. Och sådär. Ja då, den där var ju... Inget problem med komfortabel press. Men det där ser så bekvämt ut, så det är frågan om inte den där ska kunna gå med stocken också. Han sätter sig ju mer. Men sen ställer han sig upp lagom. Nej, men det är precis, du rätar upp kroppen innan om du måste. Och nu blir det ju väldigt nördigt här, och en del kommer själv, men nu har jag ändå sett det här en stund. Håller du in med övre ryggen, stocken in mot bröstet när du ställer upp, så du inte rätar ut armarna, så är den med upp på ett annat sätt än flera av de här gör. Ska vi se om vi får se någon som gör det. Espenkrona då. Intressant. Espenkrona har ju, hans liksom paradnummer är ju när han springer väldigt snabbt med tunga saker. Ja. Här får han ju stå stilla under dem, men det verkar också funka. Ja, men Espenkrona är ju en fantastisk komplett strongman på det sättet, på den nivå han är på. Ja, paradgrejen är rörliga vikter, eller röra sig med tunga vikter. Men man ska ju veta det, att Espenkrona är ju god för en 2,50 i alla fall i bänk, så att han har ju den pressen. Han försöker på överhand och byter till den där, och det är ett litet måttskillnad på den där som jag tror stökar till det för honom. Ja, för du ser, han ska också kasta om handen redan. Han försöker göra det nästan i luften. Alltså, många drar ju upp den med omvänt grepp och sen byter de, men Espenkrona drar upp den här med omvänt grepp och så försöker han greppa om i luften. Ska se, och det går inte där. Och det hinner han inte. Det blir liksom en någon slags cirkustrick. Det här strular. Det här var inte tänkt. Frustration där, för att han har stått och slipat på det som är det vanligaste måttet på Apollon, lite smalare än den här stången. Och så funkar inte det där med överhandsgreppet, som är det han har velat göra. Några millimeter till, och så helt plötsligt är greppet för öppet för att orka hålla 140 kilo i vändningen. Det är ju det här som är liksom lite taskigt med strongman också, att du kan aldrig riktigt öva på grenarna. För hur mycket du än gör det, om du så får veta allt på förhand, så kommer du aldrig ha exakt likadana redskap. Så att du är liksom inte 100% förberedd ändå. Det ligger i sportens natur att du ska vara bäst på att vara dåligt förberedd på något sätt. Nej, och där finns ju 2 huvudinriktningar. De som tycker att det är bra att det är så, sen finns det de som är
liksom tycker att det borde standardiseras och vara mer typiskt. Oj! Ja, Fredrik Frivänder och rycker nästan den där upp helt och hållet, 125 kilo stången. Jag är ju varm anhängare av att det ska vara så lite standardisering som möjligt, eftersom jag tycker att det blir bara en obskyr styrkesport annars. Just det. Jag brukar, mitt mest provokativa uttryck brukar vara att jag tycker inte att strongman ska vara en sport. Jag tycker att strongman är en tävlingsform för starka män. Där vi helt enkelt mäter på det sättet vi kommer på för dagen. Ja, där fick jag kämpa lite, men ja, råpressar sista biten upp och det där lite oroväckande inför stocken. Och för jag tror att om det är så tungt att räta ut 140 sista biten, så tror jag inte att stocken hoppar upp av sig själv. Han gör det ändå metodiskt här, tycker jag. Det är ändå smart att liksom, när det förra momentet var lite tungt, så bara springer han inte fram och drar upp stocken direkt, för då är det ju helt kört. Nu har han ändå tagit sin tid. Ja, men jag ville inte ändå. Ja, och då är det faktiskt så att det är Daniel Lindqvist som tar det här på den svenska sidan. Och sen är det ju då också kanadensaren med i topp där. Det är de två som gör det, men kanadensaren är ju utom tävlan. Bilmark, här finns det ju många som tänker blanda sig i. Jag tror inte minst Nedschmin och Fredrik Svensson så där på förhand känner att det här ska vara deras gren. Jimmy ser ju stark ut i mark. Vad tror du han kan göra här? Nej, alltså det är inte mark, inte riktigt hans grej. Det är egentligen axelpress som hans grej, så det är synd att han inte fick till vändningen i den förra. Och det innebär att han nollar i två kvalgrenar, och då är Jimmy klart borta i alla fall efter katten. Henrik Norberg ska prova mellan 300 och 350, lite beroende på var och hur man räknar på den här. Och så ska det reppas på det. Och då vet vi ju att både Fredrik Svensson och Nedschmin drar ju över 400 i ett vanligt mark. Nedschmin lite när han vill, om vi ska välja. Nu är det annorlunda med det här. Man kan luta sig bakåt in i den på ett annat sätt. Du kan hålla på ett sätt där du har större glädje av en mark direkt än vad du har i ett vanligt mark, när du får släpa och jucka och sådär. Här är ju också, man ser ju nästan det här när Henrik kör, att eftersom det är då sista grenen inför katten, så kan man som Henrik gör då ta ut sig fullständigt. Alltså ja, han har ju pressat ur varenda droppe här helt enkelt. Och sen är det så här att det är ju do or die här. Antingen så är det bland de 10 bästa. Nej, det är inte fullt så illa som det ser ut här. Det är bara det att syret räcker inte både till rygg och huvud samtidigt. Nej. Så då prioriterar man alltid rygg. Så, precis. Kroppen automatiskt går då på rygg. Han får till en vinkning i alla fall. Känns ju skönt. Ja. Ja, han hade nog tänkt sig att få med sig en etta där också. Abbas då, 116 kilo. Det är han och Axel som är minst i startfältet. Och det där är ju lite mäktigt när man är liksom uppemot 3 gånger kroppsvikten. Ja, ja, verkligen. Å andra sidan är han ju lite kortare också. Kanske lättare att hitta vinklarna upp. Titta här, det kommer med. Kommer inte lätt, men det kommer. Ja, visst gör det. Här titta på hur han använder liksom remmarna. Han får typ en decimeter till av händerna där. Finns det egentligen någon regel för de här remmarna? Ska jag se? Jag menar, kan man liksom göra en egen variant där man bara... Alltså, jag tror de måste ha fingrarna på stången. Det är nog ingen som har pressat det där in extremt. Så. Det kanske är det man själv ska börja fundera på för att göra sin karriär. Ja, bra insats ändå, får vi säga. Matte Klevehag då? Ja. Andra änden på viktskalan mot Abbas. Däremot samma ände på åldersskalan, för båda är ju väldigt unga. Ja. Och så är de här figure eight-remmarna som har blivit vanligare och vanligare. De går snabbare att lägga på. Ja, det är ju skönt att slippa att stå där och joxa med remmar. Det kan ju kosta lite energi det. Ja, och sen är det när du står med dräkten på dig. Är det inget roligt att stå där ihop klämd och med begränsad syretillgång. Det där såg lite tungt ut, måste jag säga. Ja. Vill inte där, och han hittar ingen bra vinkel att ta i heller, så att det... De släpper lös honom och dräkten också. Orsaken att det är så mycket utrustning, så här mycket strongman, är det för att det har ju länge varit så inom strongman på yttersta nivån internationellt, att the rule is there are no rules. Just det. Och då har du fått, ja, du får väl göra vad du vill, du ska lyfta det. Men det börjar komma en rörelse som säger att vi kanske ska sluta av så mycket
prylar på oss. Ja, det kommer ju till en punkt naturligtvis när prylarna blir lite för bra. Alltså, var drar man gränsen liksom? Man kan ju inte gärna ta med sig en domkraft kanske till exempel. Man ska men sen är det så att nästan alla tävlande tycker att det vore väl roligt utan, men när det är tillåtet så ger det lite till och då kan jag inte låta bli det. Liksom. Nej, men det tycker jag är självklart. Alltså, tävlar man, är det tillåtet med dräkt, då är det klart fan man drar på sig en dräkt, tänker jag. Ja. Och det är så de flesta av dem resonerar, fast de skulle säga att... Och då är det egentligen upp till arrangören och liksom dra sträcket och säga att... Nej. Men i kvalserien till Sveriges starkaste man har man sagt att man kör på samma regler som sedan är på världens starkaste man, och då är det tillåtet. Just det. Så det är någon slags överenskommelse. Det är väl vettigt. Utifrån rörelse. Ja då, det där ser ju stadigt ut. Bra! Aron, låser ut. Finns det en till och med? Det är ganska stilrent måste jag säga. Ja då, betydligt snyggare än flera av de andra försöken vi har sett. Ja, det har varit en etta då på det. Men den var snygg. Ser det kvist ut då? Alla 21 ska in och rycka i det här också. Det är just det här där man kan tycka att det blir långdraget. Så det är 21 man som ska göra samma sak. Men det är som sagt arrangörerna som är tävlande själva. Respekt för de som har kommit långt ifrån. Alla ska få prova och verkligen veta att de är sämst innan de blir bortplockade. Nej, men det finns ju något där. Alltså det här är Östersund. Ta Espenkrona till exempel. Han åker ju nästan en halv kontinent för att ta sig hit. Ja. Och liksom, har man rest långt och så kommer man i första farmersgrenen, råkar tappa en väska och så är det liksom slut på något sätt. Det förstår jag att det kan ju kännas lite nesligt då. Och här kommer just Espenkrona också. Ja. Är det någon skillnad här då? Han som kommer från Skåne, är det liksom, finns det en norrländsk lite mer luftfuktighet kanske att ta hänsyn till? Eller norrländsk, men... Det som faktiskt finns, och det har man märkt man håller på med invägningsgrejer, det kan skilja ju längre ifrån ekvatorn man är. Ja. På en våg, alltså det väger kroppsvikt, när vi talar om något hekto liksom. Då måste det vara så att på Hammarbyhöjden så verkar vågen att väga alldeles för mycket. Ja, det är en helt annan grej där. Ja. Så. Det är kurvan. Så. Nu är frågan, det är stor, han är den första som reppar ut på det här. Och då undrar man, har Johan Espenkrona köpt en kortare halskedja för att han ska se gröv ut? Ja. Stisse då, vad säger du om honom och Bilmark? Nej, men Stisse, som sagt, den här rutinen, den här karriären bakom, finns ju ingenting som han är liksom tokdålig på. Och just det här är väl en av de grejerna där han behöver ta poäng och ska ta poäng. Här har han ju, låt vara, numera så finns det en liten klick av den yppersta Sverigeliten som är för honom. Men man går inte in och tror att man markar ifrån Stisse utan har fokuserat på det, kan jag säga. Inte någon i Sverige. Nej, så är det ju. På något sätt har han liksom en lagom hitchande här också. Det känns som det är verkligen rutinen som betalar sig. Det där är en jävla fin serie. Ja, om han optimerar den för vad han ska göra. Han håller inte på att dumdrar när det är slut heller. Utan vet att det här är några rep, det räcker till poängen i den här grenen. Liksom. Det hade ju varit lite festligt här om Kim showade lite och körde utan rammarna då. Men riktigt så kul ska vi inte ha. Nej, han är ju som sagt, han har ju satsat en del på den här säsongen och då har han nog inte tänkt att latcha bort någonting. Så. Också väldigt lång, det kan ju vara en faktor att räkna med i det här. Ja. Och han gör de man har räknat med att göra och vinkar av sig och kliver bort sig. Det är också så här lite metodiskt genomtänkt av någon som satsar hårt. Jag måste säga det att Kim visar upp ett lugn som är liksom som tal, alltså man skulle lätt kunna tro att han har tävlat mycket förr, för att han stressar inte upp sig. Nens min passar på att fråga publiken hur många reps du vill säga. Han är tvärsäker på att vinna den här grenen, men ja, Fredrik Svensson är med också och det är nog inte lika stor skillnad i rep som det är i maxlyft. Nej, och sen är det ju Bilmark dessutom. Ja. Men jag gillar det här, Nedsmin, han showar lite för publiken, det är lite skådespeleri och så här, och det kan man väl bjuda på. Då drar han första, och så kom till det här, han kommer på att han inte har spänt bältet, och frågar om man får börja om, det får han inte, domaren obeveklig, klockan tickar och går, du får lyfta med eller utan bälte bäst du vill. Nu är lite retligt för honom, men där försvinner det både tid och försvinner en hel del kraft, ja, på ett lyft utan bälte. Också.
Men du ser, han drar ju de här väldigt mycket som vanliga Mark. Alltså, han får ju inte alls samma bakåtrörelse här. Alltså, och jag tror att det skulle nästan finnas lite mer för honom att hämta om man hade haft en lite mer då bilmarks optimerad teknik. Ja, på sätt och vis, men det kan ju också förstöra mycket annat i vinklarna för honom om man gör det. Visst, man kan flytta fram och luta sig mera bakåt inåt om man går fram med fötterna lite grann, men du ser redan där är han rätt långt bakåt i just i det kritiska momentet där. Han är inte nöjd. Är det en 7 eller en 8? Det blir inte tvåsiffrigt i alla fall, och han skäms för att han slarvar bort sitt löfte där. Ja, jag själv hade inte skämt så mycket efter det där, men det är olika vad man är. Fredrik Johansson då, med ett par maffiga klubbor till armar. Han är ju sjukt grov. För att citera hela Träningssveriges favorit YouTube-klipp, vilka jävla armar han har. Alltså, Fredrik Johansson är ju lite grann mer en kandidat till min liksom tänkta kombinationssport, en så kallad show and go-tävling. Alltså, att man både ska posera och bära ok. Ja, annars är det väl Johnny Hansson där med tack på hans bejublade då framträdande i Norrköping. Jo, men det var ju bara att han hade olja och kalsongen på sig. Alltså, Fredrik Johansson är ju nästan hård i kroppen också, det är ju inte Johnny. Nej, inte riktigt. Nej. Det är mera sälliknande. Det var taskigt. Väldigt stor säll också, ja. Skulle jag säga. Fan, hade man stött på en sån säl hade man blivit orolig. Ja, precis. Hade man väntat. Och den ser arg ut. Ja. Ja. Nu då? Vill ni se två siffror? Fredrik! Ja, repliken från Svensson här. Ambeskovic lovade runt och höll ganska tungt i sammanhanget. Och då ska väl Fredrik Svensson se om inte han kan leverera två siffror istället. Ja. Jag gillar det här att Fredrik liksom är med lite. Han har alltid varit liksom en modest kille och så här, men jag tror att han... Det blev lite, han var ju med i många dueller då mot Fredrik Smulter och så här i bänken, och han, jag tror att han har kommit in i det här lite, att han verkligen, ja men lite mer showar för publiken och så vidare. Ja, men det behövs ju, han har fått vara så länge i Strongman nu och så etablerad där att han har fått bort den här jante-DNA från styrkelyftet. Ja. Styrkelyftarna är ju lite grann så här, nej, här ska du inte, var du inte på ett flak med 14 lampor så har du inte gjort det. Nej, 3. Jag vet att det bara är 3 lampor. Jag ber om ursäkt. Men nu har jag och Fredrik på ett hälsosamt sätt kopplat bort sig från här. Har han upp den här då? Blir det 2-siffrigt? Ja, publiken tycker att det vore en bra idé. Ville inte. Det står då en sån där klok coach och skriker det räcker med 9, Fredrik. Vad är det för attityd? Ja, han vinner grenen om inte någon av dem som kommer ut bakom här går ifrån, och jag har svårt att tro på rent statistik att någon ska göra. Men han är före Ambeskovic, och det är väl värt en del i bragging rights. Ja, det är det ju. Men det här gillar man ju Nedsmin. Han är ju den första att hylla sina medtävlande. Nu ska inte jag ha räknat bort här lite fult om andra innan också, men Ingvesson, hur vass han än är totalt över hela grenarna, så tror jag inte han hänger med dem här i marken. Det är festligt här att just Ingvesson då, som är sån, han är liksom glad som en lärka och snäll som ett lamm på något sätt, och blir ju därför tvungen att då ta till ammoniak. Ja, vad, titta så snyggt han lyfter också. Ja, det gör han faktiskt. Ja då, jag kanske har stått här och räknat bort mig i onödan. Fan, det var 7 snabba. Ja då, fråga efter tiden. Vad har jag kvar? Vad behöver jag? Är jag på en tredje plats? En till så går han upp lika med Nedsmin. Ja då, och jag får skämmas här för min prediction. Yngvesson går upp och lägger sig lika med Ambeskovic i bilmarken, och det där är stilpoäng på. Ja, det där var härligt. Helt
Stonegård, han verkar vara mer intresserad av att liksom rodda Spotify-listan här. Ja, men alltså, det är ju den här sjuka metodiken. Och han ställt in den och har säkert bestämt sig för hur många han ska göra. Jag ska tippa att han tänker sig att 7 eller någonting sånt där inte lagom. Det ser nästan ut som han liksom har på en speciell låt, så han lyfter på varje trumslag, för det här går fan snabbt. Och då har han koll på vad de andra har gjort, vad det räcker i poängen. Han är så sjukt metodiskt, Stonegård. Vet, kan han klara hälften så många reps här som morsan skulle ha gjort, då är han ju med och slåss i hugger i täten. Då är han ju i toppen. Nej, riktigt bra alltså. Jag måste säga en fröjd att se Stonegård tävla. Och så den där disciplinen. Bara lyfter man behöver det man heller är det man har bestämt sig för att göra. Och sen gå ut. Inte luras med och jaga ett mål som inte spelar någon roll i sammandraget. Så är det ju. Lindqvist då, som sagt, kanske mer känd för liksom pressar än marklyft, men vad fan, han är ju stark överallt egentligen, så att, ja, du ser alltså. Och som sagt, det var inte så att han hade vunnit en lott som gjorde att han fick vara reserv i fjol, utan han var den 10:e mannen när Årsjö klev bort, och då är man inte svag i någonting. Alltså, oförskämt också, vackra repetitioner här i början. Ja. Och där tar vinkeln slut där. Ska han försöka lite till ner och hämta syre? Ja då, in och... Ja, nej, det vill inte. Jag älskar ju också att den här nosringen ger honom lite av en frustande tjurluck. Alltså kanske lite Ferdinand i och för sig, för han är ju även han väldigt då snäll. Ja, det är de ju allihopa. Vi väntar på att det ska komma upp någon riktig bad boy i svensk. Det hände väl när Johannes någon gång comebackar. Så. Ja, alltså han är ju snäll emellan tävlingarna, Johannes. Ja. En etta för Rukstad, det där går tungt för kanadensaren. Och där kommer han inte alls åt att ta i ordentligt. Så han vinkar av sig efter den första. Man tycker ju här att han skulle kunna göra fler, men det är tungt. Nej, och då blir det Fredrik Svensson med 9 lyft som är värst. Och det är Ambeskovic ihop med buktryck som tar 8-2. Och så Stonegård som gör sina 7 som han har tänkt att vara precis efter dem. Och då tackar den välkände metalgitarristen, det är han ju faktiskt inom sina kretsar ska vi säga, men han också arrangör i Strongman, Elofsson alltså, som spelar Hypocrisy annars. Han har ju en hårpiska som förpliktigar, och som sagt, han svarar ju upp också när han har gitarren i handen. Ja, han var tvungen att förtydliga det liksom, att han är... Det är möjligt att han är mer engagerad i Strongman än i metal, men han är bättre på metal. Än så länge, jag håller inte för osannolikt att han kan... Och jag håller det för osannolikt. Okay. Men däremot så är han väldigt duktig arrangör ihop med polarna och uppe på gymmet här uppe. Ja, det är bra. I Östersund. Och det här är de som inte sorterar det sportet och som är kvar. Då ser vi att då är det bara grovkalibrigt kvar på linjen här. Det är ju de flesta favoriterna är ju kvar allihopa. Ja. Vi konstaterar att katten nog har funkat som den ska vara, det är de som ska vara kvar. Och sen så kommer vi nu då till en djävulsk övning helt enkelt. Säckbärning. Det är ju någonting som låter, jag verkligen uppmanar alla att inte att lyfta en sån här säck, men att känna lite på den. För om man liksom bara handskas med den så inser man snabbt att den har liksom det sämsta av två världar. Den är då otymplig som ett löst objekt, men den är hård som på något sätt en skivstång. Alltså, den lyckas vara fruktansvärd på precis alla sätt helt enkelt. Ja, och i vanliga fall i modern sommartid så har vi använt säckar bara för att driva upp tempo till en medley, få lite flås liksom, för gånger. Men då är det ofta 120 kilo, det brukar vara jobbigt nog till den funktionen, men 160 kilo säck i en famn. Och där ska vi komma ihåg att kanadensan här, han är så pass stor så här är faktiskt inte ens hans kroppsvikt än. Men alltså, det är, man kan, du vet, när man säger, även när man tänker på sin egen kroppsvikt, att gå och konka den så där framför kroppen på det här viset, det är fruktansvärt alltså. Jo, men alltså, sådär 60-65 kilo. Exakt. Ja, du som är liten och nät. Men Bin då, som är väl... Den som inte var någon av de stora favoriterna som gick vidare här, och meriterande dessutom, bra resultat. Och sen Kim Kloss då, som också väger som säcken ungefär. Tror att det är tillsagt en regel om att man inte får skuldra den.
Okay. Det brukar vara en regel i bärövningar för att det blir en helt annan övning då som blir rätt boring. Om man får upp den på axlarna så blir det liksom mer att gå tills du tycker det är tråkigt. Bra blick där på Kim när han drar upp säcken. Inget kanontag på säcken tycker jag det ser ut att vara. Alltså, han har händerna långt upp, måste tokhålla i. Alltså, när man kör den tekniken som Kim gör här, då är det fan tur att man har bra grepp. Alltså. Ja, men det är ju handledarna in där som håller den där helt och hållet. Det är liksom, och även fingrarna längst ut. Han, ja, men det går ändå när man heter Kim åtminstone. Men och det fina med den där tekniken är att du behöver inte lasta av bakåt och ta vikt på kroppen. För det är det som brukar göra att man får gardin och svimmar. Ja. När man lägger vikten på bålen istället. Och då blir ju tryck under. Det brukar vara ganska vanligt i Conans. Ja, det blir på något sätt... Alltså det är pest eller cool det här. För bär man den för långt fram, då är det ju en väldig belastning på ländryggen också. Men bär man den, som du säger, för långt bak, då svimmar man av istället. Ja, så det är heller inte bra. Stisse Bergqvist baxar upp den riket. Espen Kron har upp den riket. Det finns en safe zone här på någon meter i början på banan. Om man nu skulle tappa under själva upplyftet, som gör att man ändå får komma igång. Och här får de börja diagonalt emot varandra, mest beroende på att roddarna tyckte det var jobbigt att bära säcken tillbaka. Espen Krona, han var i bild ungefär i en tiondel innan han sprung ur den. För så kvickspelig. Han är redan där. Ja, det ser ut som det är trickfilmat. Ja. Och Espen Krona, rörlig som han brukar vara med den här typen. Men sen är det här att bärgrenare, kanske denna strongman-grenar där du känner absolut mest på att få gå ut sist. För att det handlar om pannben, det handlar om att hålla i lite till. Och vet du hur långt någon annan har gått, så ja, det är lättare att gå lite till. Ja, och som kameraman man filmar Espen Krona, då handlar det om att ha en bra slow motion-funktion så man hinner se honom. Ja, när det är rörligt här. Dan Lindqvist iväg, högt upp med den där, men också... Du, han pinnar på bra här. Ja då, också där som du ser, nyper in med handleder och fingrar in där. Fredrik kommer mer uppifrån i sitt grepp, kan man säga här. Ja. Men gör det här metodiskt. Danne släpper där. Och det ser ju inte ut som att han liksom går i kull med den, utan det är som att han, ja, han verkar ju sluta ändå. Men... Oj, och där oj, ser oj. Vi typiskt det där. Då har ju Fredrik någon att sikta på. Han ska i alla fall förbi honom. Ja. Och det är mycket, mycket det mentaliteten handlar om i berggrenar. Stornegård ute. Det här är ju alltså, ska vi säga, för distans då. Så att man kan väl i princip gå hur långsamt man vill, så länge man inte tappar säcken. Ja, men det är ju lite lurigt att gå för långsamt, för man tröttnar ju också. Det här är ju också typiskt Stornegård, att han har liksom suttit och analyserat det på förhand och kom fram till att alla andra bär den på bredden, jag tar den på höjden så att säga. Mm. Och han kan låsa ihop händerna där. Ja. Runt det. Alltså i sig tror jag att det är en ganska vettig idé. Sen sen så ska det ändå göras liksom. Ja, också. Och benen blir ju lite... Men se, Nedsmin här får ju fria ben. Ja. Stornegård får ju liksom säcken lite mot låren, så det är väl nackdelen. Mm. Och sen är det... Hur mycket kostade marklyften där i ländryggen innan? Såklart. Andreskovic hade kanske mer på kontot där också. Oj! Rena basketspelare, ja, studsen. Smidiga och smärta grabbar. Här är ju intressant då, Fredrik Svensson med då kanske landets mest förnäma brottargener. Kan man liksom koppla något krysstag på den här säcken i kampen då mot buktryck? För er då som inte är bra på fornordisk historia, så är det ju så, alltså, Fredrik Svenssons far, Pelle Svensson, en av Sveriges stora brottarlegender genom tiden. Ser det mera advokat också. Ja, just det. Och far till just Fredrik. Så att det är bra här. Om inte det här går bra, så kanske de kan processa om domslutet sen. Ja, precis. Det är klart att min grabb bar längre. Man hör Pelles argumentation redan nu. Oj, är jag snabb? Det här ska passa Ingersson. Det här är en gren som ska passa honom väldigt bra. Det är tungt upp det där för Fredrik. Den glider liksom ur greppet lite för Fredrik. Ja, rätar upp ryggen. Och vad händer här? Ja, en halvmara. Ja. Han vann mot säcken på fall. Ja, jag tänkte det. Kanske missuppfattar gren lite. Men nu, titta på Ingersson. Han skrattar på publiken. Och det här är ju hans gren. Går förbi alla andra.
går tre längre. Men du, här skickar han ett budskap inte bara till det här fältet, utan jag tänker nästan till potentiella finaldeltagare. Ja, ja, det är precis som det ska vara. Ingvesson längst och plockar upp det där därmed ganska rejält i sammandraget. Och då kommer vi kanske till showgrenen av framför andra på de senare tidens strongmen i Sverige. Kegtoss, har du provat det här? Jag har burit tunnorna. Du har burit, ja. Det går alltså från 14 kilo upp till 25. Sex tunnor som ska över 4,3 tror jag att det är. Vi har ribban på här också. Det är ju liksom en otrolig skillnad mellan de här tunnorna. Alltså det låter lite i kilon, men procentuellt så är det ju brutalt. Och Fredrik Svensson som hatar den här grenen helt plötsligt får till det. Jag tänkte det, hade varit så härligt att se Svensson göra en perfekt kegtoss-serie. Bara ge honom det råg i ryggen inför säsongen här. Men den sista tunnan, den vill inte riktigt. Nej. Och det här är alltså, det är lätt om man inte har provat det här och börjar missta det här för enbart teknik. Det är inte det, utan det är, du måste ha till ett djävulsklipp i explosiviteten för att få farten på den här vikten när den ska upp så pass långt. Så det här är att den här tunnan är tyngre och att den kommer efter att man redan kastat fem andra. Det är inte det att han plötsligt har glömt hur man gör. Så är det. Det här påminner lite då om, man ser ju ibland folk syssla med kettlebellsvingar. Det här är en lite mer brutal variant av den övningen. Alltså i sig så vore det helt möjligt att göra throw for height, som det här egentligen heter, ja. med kettlebells. Just det. Men det kan man ju inte dricka ur samma tävling med klart. Nej, så är det ju. Den sista är inte över för Melbin där också. Så ursprunget till den här grenen är alltså en gren i Highland Games som heter 56 Rider, 56 pund. Och då är det alltså en bågvikt, en säckvikt med ledat handtag, så du kastar med en hand. Och det gör faktiskt inte så stor skillnad som man kan tro. Ja, men det är ganska många av de här grenarna, många, men det är en del i alla fall som stammar just från Highland Games. Det är ju hela strongman-sporten egentligen kommer därifrån. Highland Games, det är liksom den gamla skotska varianten på gutespel, började bjuda in styrkelyftare och andra, och så vips hade det utvecklats till ett eget fenomen. Måste vara lite tråkigt för skottarna bara då när det inte är någon skotte som är med i toppen. Ja, alltså de har ett par stycken som är, om än inte i den absoluta toppen, men... Stissi gör det här bra. Ja då. Stutsi fram till liksom, han tar tunnan, han hoppar. Oj, oj, oj. Ja då, jag tror det står bra. Kan han studsa in den sista också? Ja, den upp och vänder. Ja, men den kommer. Den kommer där. Det där är bra gjort. När det har bommat ett par gånger och hitta fokus om igen. Hitta den där kraften i ett explosion till över. Stisse Bergqvist levererar. Det är kul när veteranerna kan liksom dominera i mer så här lite moderna grejer. Det står ju Jane Doe här på tunnorna. Det är väl ett ganska legendariskt ställe det? Ja, det är fantastiskt. Det är där vi ska vara på efterfesten ikväll. Titta på Rukstad. Det är i princip den här grejen han har kommit hit för att göra. Oh, han var efter Årsjö och Hansson, som ju ändå är världselit på det här, när han var på Giants Live, och titta bara, det flärpar iväg. Rukstad. Fan, det är det snabbaste jag sett honom röra sig på hela dagen också. Ja, ja, alltså, han kan inte göra det lika snabbt utan vikter. Nej. Alltså. Och då så ser vi Rukstad, alltså, en ganska så tydligt ojämn då. Han är klart bäst på overheadpressen, klart bäst på kegtossen. Sen han blek ett par andra övningar. Ja. Kim här då. Ja, det ser ju bra ut. Just kegtoss kan man inte träna på Sweden Barbell Club där, kan vi säga. Men det har han gjort på många andra håll. Han har ju varit överallt där han kan lära sig något om strongman eller utvecklas i strongman någonstans. Ska man göra det på barbell så blir det väl kegtoss med takstuds. Man får ha jättetunga keggar för att det ska bli. Just det. Men. Ja då, där kommer den, och då är han över med allihopa, och det har varit poäng det. Fan, Kim, han imponerar här i debuten. Ja då, nej men som sagt, det är mycket invester i det där, så att... Stornegård då? Är på att diskutera vinklar, gradantal... Hur långt ska hoppet från bakåt vara från tunnan? Han vet allt, och går det inte så är det bara att han ringer en vän, det vill säga mamma, så kastar hon upp den sista som ingenting. Ska vi se då, kommer den? Oj, vilken serie! Och det rullar smidigt och snyggt över precis som det ska göra, och då är han... han är så jämn och bra.
Han är så jämn och bra. Espen Krona då? Det här är väl inte hans favoritgren så där, men det är, han är ju så pass habil liksom, ja, överlag. Ja. Han var i lite jämn med den första, släppte den lite sen så att han hamnade lite fel vinkel. Är han över med allihopa? Ja, ja då. Ja då. Han ser nästan helt oberörd. Han ser förvånad ut. Ja, det gick bra. Han är ändå glad. Så visar han liksom de här sydländska takterna då. Ända nerifrån sjövetrakten, ja. Lindqvist då. Bra höjd. Och här är lite grann det här du säger. Liksom, hur mycket behöver man ta i? Hur mycket behöver det kosta? Ska du vara riktigt snabb och bra i en sån här övning så ska du egentligen inte behöva gå åt mer kraft än att den precis är över det första. Ja. Men det är ju lite att gambla med. Ja, visst. Så att du behöver inte vara 2 meter över. Aj, aj, aj. Den var lite kort. Den hade höjden men inte längden på något sätt. Du måste få till den här bågen bakåt. Ja, där kommer den. Och den där var knappt över hela samtidigt någon gång, men över var den. Här vet jag att många i publiken brukar hålla andan för att de här, om den här tunnan landar fel så är det inte så kul. Det finns något YouTube-klipp från en amerikan som får ner en tunna i huvudet. Och det... Ja, det jag rekommenderar vi er inte att så få fram. I princip så ska det inte behöva vara farligt, det är liksom hur korkad man är. Man måste ändå hålla koll på vad man gör. Han får sån svung här, Fredrik. Kolla vad långa drag. Det är liksom... Han, kolla, han får, oh. Ja, den där tappar energi men tar sig över på ren vilja liksom. Den, mycket energi i rörelsen när han går runt. Och Fredrik Johansson har jättesnabb tid här också i och med det. Ja. Beskovic ställer grejerna på plats. Örfilmar. Behöver ingen... Alltså man väljer vilket kosttillskott man vill ha i Keitos. Ska det vara örfil eller ska det vara ammoniak? Ribbträff. En till. Och det här, det är så mycket energi i rörelsen där så att den liksom forcerar sig förbi den här lite flexibla ribban. Och där har du typ grejen där. Alltså man får inte strunta i den. Nej. För där kan det bli farligt. När du kastar och liksom inte bryr dig om och hålla koll på om den går över eller inte. Nej, så är det ju. Ja. Ja, men sen är ju, problemet är ju det att de här som är snabba är ju så jävla snabba. Så att ska man liksom vinna en sån här gren, då är det nästan att man måste chansa på att bara... Alltså man måste nästan räkna med att alla tunnor går över på något sätt. För att spara tiondelar. Ja, jo, nej, men så är det ju. Och då får du ju se till så att du inte står där du kan få den i huvudet i alla fall. Nej, ja. det låter vettigt. Yngvesson sist ut eftersom han vann grenen före. Helt annat mot Nedsmin här. Han kastar ju liksom mycket högre kast. Ja, safear över på ett annat sätt. Och där är det lite kantträff men det går snabbt också. Väldigt ren och fin serie. Så det är det så fint att här... ska se vem då som... Yngvesson i ledning. Yngvesson i ledning. Och sedan är det ju faktiskt så att Rückschel är snabbast över med det där. Och då är det en liten showgren också. Vi ska kasta svensk rekord för höjd. Har vi tänkt med 14 kilos keggen. Och då är det väl Hansson som har varit över 7 meter. Och därför så ska vi kasta på 7,10. Då är det Rückschel som ska ge sig på det. Men så har vi också bjudit in de bästa i grenen utöver. Det här är alltså helt utom tävlan. Och Fredrik Johansson som faktiskt inte är bäst men tack, i den här grenen. Men tackar jag till att vara med ändå ihop med Rückschel. Och om det nu var Yngvesson också som... Var med. Och då är det på 7,10. Och titta på det, vet du. Och jag var ute och tittade när de hissade upp det där. Och det ser så larvigt högt ut. Som man bara, eller hur? Det där kommer ju... Alltså, det är ju luft du... mellan den keggen och det. Ja, 7,10, vet du hur högt det är? Det är jättehögt. Nej, det är ju högre än man kan räkna. Ja, om du tänker dig en 5-meters plattform på något bad där. Men ni har inget bad hemma. Och så att det är på 10. Ja, och så där. Bommas det när Rückschel ska försöka matcha. Oj, oj, oj. 7,20 skruvar vi upp det till och det Fredrik Johansson höjer med en decimeter igen. Och då har han 2 gånger straffat det svenska rekordet. Nu är jag ju så där när det gäller rekord, men fine, det här är en showövning. Den är utanför och det är bevisligen den höjden. Men han ger sig på en tredje höjd. 7,30 och titta på det där. Fredrik Johansson leker strongman.
Och det är en helt annan atlet än vad vi har sett tidigare säsonger. Inte styrkemässigt, men mentalt. Han är framme och leker. Men det är härligt att se honom med det här stora leendet också. Jag vet att han har liksom varit nervös när han har tävlat och så. Jag tror att såna här grejer kan verkligen hjälpa honom. För kapaciteten har ju alltid funnits där. Ja, ja. Utan det lossnar när det är roligt att tävla, helt enkelt. Rukstall ligger nog inte i om man hade räknat poängen sist och skulle ha börjat för den sakens skull. Men för att inte stöka till något annat i poängvägen så får Ben Rukstall börja ut med stenarna. De här klassiska som också härstammar från Skottland från början. Mm. De var sandstenar och skulle lyftas upp på whiskytunnor. Mycket manligt på alla sätt och vis. Är det här betong eller om jag... Ja, de här är gjutna i betong. Ja. Och sen fyller man på lite olika sätt. En hel vetenskap numera hur man gjuter stenar. Jimmy Johansson är fantastiskt duktig på det där. Han gjuter och säljer. Vad kostar en sten, vet du det? Jag tror det är väl runt 1500 spänn eller någonting sånt här. Fan ändå, man får mycket vikt för pengarna. Ja, och så om du försöker gjuta en själv så kommer du snart tycka att det är värt de pengarna att köpa den. Ja, den tyngsta 200 stenen är 205 eller vad den är på för att ligga kvar. Thank you so much for being here. You still got, are you comfortable moving out to the stones now? Is it still in your head? That's always going to be in my head. When you almost lose your leg while lifting one of those things, it's always going to be there. But thank you all for the support. It's my second time in Sweden. Thank you. And I do believe you will be at the after party at Jane Doe's. Oh yeah, I'll be crushing beers like a true Canadian. Ben Rukstall! Rukstall skiftar till J-Lo after festen i huvudet också. Men Bino har gjort väldigt bra tävling tycker jag. Ja, härligt att se honom här, att han är fram och nosar. Två sten. Sen är det 160 nu då. Är det 30, 50, 60, 85, 100 allting. Ska vi säga. Har du provat att lyfta sten? Nej, det är... Jag nådde inte på de här vikterna. Nej, det hade varit rätt odramatiskt om du hade provat på de här vikterna. Ja. Det är en fantastisk övning när man tävlar i det så här, så blir det här klistret och armskyddet gör att det blir mer en ryggövning än en totalövning. Också ingen skugga över detta på något vis, för det är en enorm styrka ändå som vrids upp. Den förändras lite grann övningen. Lyfter man den helt utan klister och så blir det ett väldigt sidotryck du måste ha in också. Just det. Med armarna in och så. Men nu är det precis som så här, det tillåts på världens starkaste man, så är det det man går efter också. Stisse Bergqvist då, har lyft mycket sten. Han har gjort allting mycket. Jag gillar de här kirurghandskarna på vad ska vi kalla dem, passarna. Det ger ju liksom en speciell... Det är ju så här att just en av, bortsett från att ge bra grepp, så är det väldigt skitigt sånt här klister också. När man har hållit på med en stund så... Just om du inte håller på att tävla så vill du försöka hålla det borta från att behöva stå och skrubba med matolja. För det är det du får göra sen nämligen. Stisse Bergqvist gör en bättre tävling. Och så är det Kim då. Tre första stenarna utan bekymmer och så är det 185. Då börjar det bli tungt. Ja, jag vet, vad väger den tyngsta stenen på Barbell Club? De finns nog uppemot en 200 där tror jag, om jag inte har fel. Nu slits det. Nu är det ju väldigt mycket folk som jag där som tycker det är roligt att lyfta mig. Så det går från 50, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140. Så de har liksom rimliga sten. Just 185 och 200 stenar slits det inte så mycket. Inte på, riktigt lika mycket. Nej. Ah, han har den där, det är bra lyft upp. Och det är så synd att han inte får lägga upp hela serien där, Kim, för att det är ett mycket respektabelt försök det där. Lindqvist gör tumme upp. Hans t-shirt gör väl inte samma tumme upp. Ser vi den han har offrat här. Tumme in där exakt. Ja. Kom igen nu, Danne. Ja, metodiskt och bra. 30, 40, 60 och sen 185 då. Det känns ju här som att det kan bli väldigt viktigt att få upp de här första fyra snabbt. Ja, för det är poängen, det handlar om det. Tid på stenarna. Och det där är märkligt att han lyckas. Det brukar nästan... Men vet du varför han lyckas där? För han är så pressstark. Ja, nej, men han håller trycket framåt på den där.
Och hade han frestats att göra det som man nästan alltid gör instinktivt, nämligen att försöka få händerna in under, då bommar man alltid. Du kan inte curla en 185 kilo sten. Nej, då ska man vara stark. Men det är väldigt naturligt att alltså, man instinktivt göra det när du står i det läget. Bra, Svensson. En. Två. Tre. Ja, där. Oh. Jajamän. Nej, den här sista stenen, den verkar verkligen skilja agnarna från vetet. Ja, det är... Någon ska väl kunna få lägga upp den, tycker jag. Så är det, man anar någonting här som en grej med Espen Kronas rutin, alltså det till när de kastar upp det. Det är den här, samtidigt som det är avslappnat och godmodigt, så går det att slå till liksom en knapp så att det är... Väldigt snabbt gör det. Alltså det är många som liksom brukar behöva ändå kanske en minut av taggning för att liksom komma igång. Men Espen Krona kan liksom skratta hela vägen fram till första lyftet. Ja. Och det går bra här, ser man. Och sen slår han på liksom. Och så här, och det där är ju en del av rutinen, för det kostar på att gå och vara taggad också. Ja, den får vara där idag, säger Espen Krona. Och fyra snabba stenar är det där. Det är spännande där du ser med laddning. Jag vet att Isabella von Weissenberg, en av världens bästa knäböjerskor, talar just alltid om att det är lika viktigt att kunna slå av aggressionen som att koppla på den, för att just kunna hålla energin genom en hel tävling. Ja, men det är väldigt, väldigt sant. Och det är, jag skulle säga att det är en väldigt stor nyckel i alla sporter som tar mycket tid i väntan och går fram. Ska du gå runt och vara toktaggad, du tar slut. Ja, så är det. Du, Nedschmidt, ska han få upp den här sista nu då? Han är ner och hämtar. Nej, den släpper inte. Där. Nej, den får vara där också. Och då är det de här. Och då är det uppe på pallen det handlar om här också. Nu ska det ju avgöras här. Alltså, det här är ju spännande. För att nu börjar vi komma. Nu är varje sekund viktig. Och jag tror nästan... att det skulle krävas att han får upp även den sista stenen här. Han är snabb på de där. Han är snabb på de där fyra. Och det är nästan snabbare än Espen Krona på de fyra, tror jag. Här är det ju bra. Han är ju lång, Fredrik. Så det är inte så högt upp om minst det för honom. Upp i knät där. Armarna runt. Fixa det här nu då. Nedschmidt säger, här ska den. Där ska den. Och det är så nära. Och han tänkte nog att han var klar där uppe med den. Och det är, nej. Du vet, ett fullhöjdstapp. Det är inte gratis att lyfta den här en gång till. Undrar om rann liksom segern honom ur händerna här. Det vet vi inte riktigt. Alltså, det beror på vad de andra gör. Men det, han var snabb åtminstone på de fyra. Ja. Stornegård. En, två, tre. Kan vara ett kostsamt tapp. Det där kan vara jättedyrt. Han låg ju tvåa inför här, så att hade... Ja, man startar ju alltid sista grenen i den ordningen man ligger totalt sett. Men nu gick det mycket, mycket tid upp och det är flera som har lyft upp den där snabbt. Och nu är det ju frågan om den spelar någon roll om man får upp den där eller inte. För nu har det gått så långsamt så att... Nej, skaka på huvudet. Ja, där föll nog han bort åtminstone. Ja, och då har Fredrik plockat sig förbi honom i alla fall, kan vi säga, i ordningen. Och då är det att Yngvesson kan försvara sin ledning här. Han har ju alltid egna händer här. Stenar och seger. Jag tror en skaplig tid på fyra stenar ska väl kunna då hålla det här. Två går ju bra. Tre kommer. Här avgörs det då. Här är det, ner och hämta. Men har nog fortfarande chansen om man får upp den direkt här. Nej. Och nu rinner det iväg. Yngvesson. Och det är så tajt runt de här platserna också. Det är inte precis tvärsäkert att det står och hänger här. Men det här, utan att ha räknat efter på poängen, så vet vi att det här kan båda riktigt, riktigt tråkigt för Yngvesson. Ja, man brukar ju säga det är inte över förrän den sista stenen lyft. Så att... Den tjocka tanten sjunger heter det. Och jag tror att Yngvesson hör en tjock tant sjunga i öronen där också. För det är inte snabbast som man är där, utan det är Johansson och det är Espen Krona som är...
på det där. Och det innebär att längst upp i ordningen är det Fredrik Johansson, Marcus Yngvesson, Gustav Stornegård som håller uppe där. Och Johansson så välförtjänt håller det jämn. Och framförallt när han får leka sig fram till de här rekorden i throw for height eller keg-tossen. Ja, det är en annan atlet i år. Ja, men det känns som han är på gång. Det är liksom, kan han få med sig den här glädjen och den känslan in i resten av säsongen, då får alla se upp. Men Bin kommer på 10:e plats, men det är 11 man som inte fick göra hela tävlingen. Ska vi komma ihåg där som han har straffat. Stissan orkar bära både bebisar och milkshake. Ja då. Det ger också poäng i kvalsammandraget det här, ska vi säga, på väg fram mot finalen som ska vara på tyngre. Jag trodde du menade att bebisbärandet kom poäng då. Nej, det får man inga poäng. Ja, den 13 oktober då i Solnahallen i samband med tyngre 8 så är alltså finalen här i tungvikten. Lindqvist och sen Kim då. Kim är ju väldigt glad där och det förstår man. Det här var en bra, han satte liksom ner rätt fot först. Ja, han satsar på en, det är liksom en etableringssäsong för Kim på något vis. Så frågan är hur högt hans egen outtalade ambition är den här säsongen. Det vet jag inte. Jag tänker att han absolut vill vara i finalen, kommer han ju vara. Om det inte är något som går fel som det här ser ut. Ja, och sen då Svensson och Espenkrona. Det är ändå de etablerade namnen som är i toppen. Här kommer Nätschmin också. Ja, men om vi tittar på alla de här 21. Det är väldigt roligt att folk kommer att prova. Väldigt roligt att folk är med. Och så syns det också, så får vi liksom en liten fond till de här grabbarnas prestanda. Ja. Även om de här som inte klarar katten är starka på många sätt så är det ett par kugg till upp hit. Det är nog bitterdjupt där från Yngvesson. Det är en jättebra tävling, meriterande andra plats. Men han hade ju hängt på segern. Vi ska också säga att Stonegård ser vi på pallen. Jag tror många kanske var förvånade över det, men jag upplever att du ändå inte höjer på så många ögonbryn. Nej. Alltså det, han har ägnat ett år borta från tävling och förbereda sig för det här. Och han har hela tiden vägt 115-120 kilo. Etablerad i 105-an i flera år. Inget snack, tycker jag. Nej, och sen då segraren. Den numera leende inflyttade stockholmaren, Bollnäs stolthet. Gröna linjens stolthet, Fredrik Johansson. Ja, så välförtjänt, så roligt att se en helt annan atlet än det här svårmodet som har präglat tävlandet innan. Sådär. Det är borta nu, nu är det roligt med strongman. Kan det bli VSM 2020 för honom? Alltså, det, givet den här prestandan så är det alls ingen omöjlighet. Nu är det ju, vem som får tävla i VSM är ju inte alltid någon rationell historia. Tack för det!